Jag träffar elever redan årskurs 4-5 som berättar om att folk frågar efter nakenbilder. Mm. Så att det är ju där de hänger. Redan på Movistar Planet som egentligen har kanske en publik på typ 8-9 år ungefär, så är det många barn som nickar och du ska veta hur det ser ut där. Så jag menar, just det här tjatet om nudes, det är rätt vanligt frekvent förekommande redan i 11-12 års åldern. Hur rimligt är det att tro att Stefan Löfven kommer att vilja föra en borgerlig politik för att bli statsminister? Det får ju han avgöra. Vad tror du? Jag tror att de vill väldigt gärna sitta kvar vid regeringsrodret. Men priset för det finns nu. Förra gången för 4 år sedan så släppte vi 4 borgerliga partier gemensamt fram en vänsterregering som nu har fört en vänsterpolitik. Det sker inte en gång till, utan ska Stefan Löfven vara statsminister så kommer det bli den här typen av politik som vi nu har presenterat. Det var ett amerikanskt spionplan. En Blackbird, en av de fränaste. Flyger jättehögt, jättesnabbt. Plötsligt bara sprack höger motor. Och planet började tappa mark. Och det här märker Sovjet som skickar upp ett gäng MIG-plan efter den här skadade amerikanen. Vad händer då? Jo, då kommer svenska Viggen. This guy saved your life. Oh, absolutely. Yeah. Have 100%. You met them before? No. In fact, I've been looking for him for 30 years. How, so I had a drink last night. How was your first meeting? It was excellent, actually. We met him the day before yesterday, and had a great speak on the hotel. Fantastic. I say that seriously. I have been looking for him for 30 years, but because the mission was classified, they knew about it, we knew about it, but we couldn't talk to nobody each other. Nobody talks about it. I say it is spionvärlden. Ja, det var jag och 2 kompisar som startade julkassen. Och då ville vi lämna in julklappar egentligen, men den insamlingen var stängd just då. Så då hittade vi på ett eget initiativ att tänkte att men då köper vi julmat istället till behövande familjer. Måste man vara väldigt behövande för att få ta en skumtomte? Ja, faktiskt. Herregud. Så, om jag kan ge dig 2 påsar så när man bara får smaka en påse. Om jag lägger en 500 nu till det här. Ja. Nej. Jag kan lägga 500 spänn. Du får ändå inte ta påsen. Nej, det kanske jag inte gör. Men här, jag bidrar till det här. Ja, tack. Och så kan vi göra upp om skumtomterna sen. Vilken är snyggaste posen för en DJ med lurarna? Jag tror att den här är bra. Ja, det tror jag. Ja. Ska man röra sig lite här? Ja, man behöver inte göra det om man har rytmen i sig ändå. God morgon, Orup, och grattis. God morgon, tack så mycket. Hur känns det att vara jättegammal? Jag är Steffo. Jag har inte hunnit tänka på det så mycket. Jag har haft den här Globen-grejen som jag har liksom legat över mig i 2 månader nu. Orup, konserten är ikväll. Du har sålt slut Globen. Du måste ju ändå bli lite glad över det. Ja, jag hade hoppats. Jag kommer 3000 så blir jag glad. Men det blev 12,5. Så det... Jag ska dit. Jag är sjukt laddad och ser mycket fram emot detta. Stort hipp hipp på födelsedagen. Vi lyfter på hatten till dig. Du kan nog utom igår. Tack så mycket.